Vad är klockan? Några minuter över, ska vi köra igång? Ja, det kan vi göra. Jag ville bara börja då med att säga välkomna. Jättekul att ni har kommit hit till våran livevisning. Jag heter Amanda. Jag heter Anna. Bakom kameran idag så har vi Gunilla. Vinkelt fint kameran. Så vi har faktiskt ett helt filmcrew här idag. Vi har aldrig gjort något så avancerat. Vi är 5 personer här ute. Nej, vänta gud, 6 personer. Ja, men vi håller avståndet från varandra, precis, det lovar vi. Mm. Så vi befinner oss ju nu i Vallsgärde, eller vid Vallsgärde kanske man säger. Vi är några kilometer bara ifrån Gamla Uppsala faktiskt. Nära Fyrisån fortfarande. Och idag så ska vi framförallt titta på båtgravar. Och det är en jättebra tid på den här tiden på året faktiskt. Ja. Att ge sig ut och titta på fornlämningar. För att gräset har inte riktigt börjat växa än. Så att det är lite lättare att se såna här saker i marken. Som sagt, det blir framförallt båtgravar idag. Det blir framförallt vendeltida båtgravar. Jajamensan. Men Amanda, du kan väl sammanfatta lite först kanske vad som har hänt på gravfältet i stort. Absolut. Så vi ser att här på platsen så har de första människorna som verkar komma hit. De kommer hit någon gång några hundra år före vår tideräkning. Så 200-300 före Kristus så börjar man begrava här. Efter det så är det ett hopp. Så då är det ungefär 400 år som ingen är på platsen. Och det kommer igång igen 200-300 efter Kristus. Och då är det några begravningar som kommer igång. Ingen boplats än. Sen ser vi att under vendeltiden, så 500-600-talet, det är det mycket vi kommer prata om idag. Då är det riktigt snygga elitgravar. Och de fortsätter in i vikingatiden. Under vikingatiden så verkar man också ha lagt många gravar på gamla gravar. Så man har återanvänt gravfältet lite grann. Man ser att folk har bott här i, eller begravts här åtminstone i över 1000 år på samma plats. Och det är ungefär en 90 gravar, varav 15 är båtgravar. Så det är liksom en kontinuitet om man slutar begrava folk här in i medeltiden. Men Amanda, vad är det vi har här borta då? Ja, vad har vi här? Här ser ni en skeppssättning. Det är alltså den ser ut som ett båt. Det har varit trästolpar som har varit resa. Och i mitten så är det en här. Den är 8 meter lång och 4 meter bred ungefär. Och man kan tänka att den här, den kom till innan båtgravarna kom till. Så den är alltså lite av ett startskott på båtgravarna. Nu tycker jag att ni kan gå och hälsa på Anna igen borta vid båtgravarna. Så, då kommer ni nu från det skönaste, varmaste, minst blåsiga stället på gravfältet till värsta blåshålet här. Men anledningen till att vi står just här, det är för att ungefär här någonstans så har man då hittat faktiskt 3 av de 4 finaste gravarna här i Vallsgärde. Så vi har 15 båtgravar totalt, massa andra begravningar såklart också som Amanda berättade om. Vi har 5 stycken vendeltida båtgravar och 4 av dem är då lite speciella. Så på den här platsen ungefär har vi då båtgrav nummer 5, 6 och 7. Sen har vi lite längre ner åt det hållet, förlåt det såg inte du när jag pekar, men längre ner åt det hållet så har vi då båtgrav nummer 8. Och de är som sagt lite speciella. De är från ungefär sent 500-tal eller tidigt 600-tal. Så det här är ju också samma tid när kungshögarna i Gamla Uppsala byggs. Men de är inte riktigt lika tydliga i marken och se som vissa av de vikingatida gravarna. Så för att man verkligen ska kunna se, även på videon för er som sitter hemma och tittar, så ska vi faktiskt gå bort och kika också på just de vikingatida. För där har vi riktiga tydliga försänkningar i marken.
Ja, här bakom så kan vi tydligt se de här riktigt ordentliga försänkningarna. Så det är så alltså då båtgravarna ifrån vikingatiden framförallt vi ser där. De kanske vi tar på en annan visning en annan gång, inte just idag. Så Amanda, du kanske kan ta och berätta lite vad en båtgrav egentligen är, för det har vi inte gjort. Absolut, så en båtgrav är helt enkelt en person som har begravts i en båt och båten har grävts ner. Här i Valsgärde så har man då 15 båtgravar, men när man hittade de här så var det inte de första man hade hittat. Utan några mil bort så ligger ett ställe som heter Vendel, och bredvid Vendels kyrka så hittade man innan då praktfulla båtgravar som påminner lite grann om de här i Valsgärde. Vi har också hittat några i Gamla Uppsala. Hur hittade man de här i Valsgärde, Anna? Jo, det var faktiskt också en fin koppling till just Gamla Uppsala som vi gillar att prata om. För det var nämligen så att det pågick utgrävningar under kyrkan i Gamla Uppsala. Och det var i samband med dem som man lyckades locka hit lite arkeologer och komma och titta på de här konstiga försänkningarna i marken som man kunde se redan då. Så det här var på 1920-talet, och då åkte arkeologerna hit, tittade. De anade faktiskt redan då att det rörde sig om båtgravar. Men de hade ju annat för sig just då, så det blev ingen utgrävning såklart direkt. Däremot året därpå så var det en annan typ av utgrävning kan man säga, för att markägaren här höll på att ta lite grus från den här kullen. Och han hittade något spännande, det trillade nämligen ut ett helt hästkranium ur det här grustaget som han höll på med. Och det här hästkranet, där hade de också då ett betsel kvar i munnen, så alltså då en del av ridutrustningen. Så han lämnade in det här till Statens historiska museum var det väl då, och fick en fin hittelön. Och självklart så fick ju då också arkeologerna nys om det här fyndet. Blev kanske lite extra nyfikna skulle man kunna tro. Så året därpå då började man faktiskt med riktiga arkeologiska utgrävningar här ute. Grävde ut ett antal gravar. Och då var det då alltså Uppsala universitet som grävde, kan man säga. Det var studenter under ledning av Sune Lindqvist som idag var arkeologiprofessor. Men när de då grävde ut, vad var det egentligen de hittade och hur tror man de här begravningarna har gått till? Jo, det är som sagt, jag beskrev en båtgrav. Här så har man helt enkelt grävt en grop, lagt ner en båt, lagt en döde tillsammans med alla gravgåvor, satt ett tak över det, trätak, och sen täckt det med jord. Men trätaket har ju då ruttnat och kollapsat, och det är då de här försänkningarna som vi har i området har skapats. Gravgåvorna är av tydlig krigarkaraktär, både här och mycket också i Vendel just. Och de har fått med sig saker som hjälmar, sköldar, svärd, spjut, pilar och så vidare. Men även lite andra grejer som saker man kan göra på fritiden, spela spel, så spelbräden och spelpjäser. Saker för att göra matlagningsattiraljer och själva maten också för den delen. Lite lyxgåvor som snabelbägare, alltså ett importerat glas. Men även djur som grisar och kossor har slängts ner i graven. Men husdjur också. Så hundar, jaktfåglar och hästar med hela betsel. Och det som är lite roligt med just föremålen som man hittar i många av de här är att många har varit använda. Och man ser till och med tydliga spår på att de har lagats innan man har lagt ner dem i gravarna. Precis, så de här människorna som begravs, det är antagligen inte de första som har ägt många av de här föremålen. Precis, precis. Men vilka är det då som har legat i gravarna? Ja, det är en bra fråga. Ja. Här i Valsgärde just så verkar det som att det är män som begravs i båtgravarna. Nu ska man ju dock tänka på att i många fall så är det inte så mycket kvar av just människobenen. Och de har kanske fått könsbestämma utifrån de gravgåvor som har följt med istället. Det finns kvinnliga båtgravar också på andra platser, till exempel faktiskt i Gamla Uppsala. Där har man en jättefin kvinnlig båtgrav ifrån vikingatiden. Men man kan också undra de här människorna var de har bott någonstans. Självklart har de inte bott direkt på gravfältet, men man har faktiskt hittat en boplats. Man har hittat den på 90-talet. Jag tror det blev väl åt det hållet någonstans. Ja, det är någonstans. Neråt till. Och där har man ju också hittat spår faktiskt av en hallbyggnad som har legat på en uppbyggd terrass. Lite likadant som man har gjort i Gamla Uppsala faktiskt. Kanske på lite mindre skala bara.
Och det är ju spännande såklart att tänka på den här kopplingen som skulle kunna funnits mellan de här två platserna. Mm. Det vi hittar här i Valsjärd också, det tyder ju på att det här var inte en vanlig plats bara, där man bara levde av jordbruket. Utan antagligen så hade man andra sysslor också. Närheten till Fyrisån gör att man kan tänka sig någon slags handel såklart. Man kan ju också då, som vi pratade om, tänka oss en koppling till Gamla Uppsala på något sätt. Ja, såklart. Mm. Jag tänker, ska vi ta en liten titt över gravfältet? Så vi släpper vårat fina crew här. Så ni får promenera lite grann, så ses vi om ett litet tag. Ja, vi fick en kommentar om att vi ska hålla oss lite ifrån varandra. Det har ni ju helt rätt. Absolut. I faktiskt. Absolut, vi har hålla problem lite med blåsten här bara. Vi gör ja, så att vi kan. Precis. Här på gravfältet, just de här båtgravarna. Vi vet inte riktigt varför folk har blivit begravda i just såna här båtar. Kanske är en tanke att man reser till nästa liv i en båt. Eller att det under Vendel- och vikingatiden och långt innan också haft ganska stor betydelse, skeppet, alltså kulturellt. Mm, absolut. Så nu hoppas vi att vi har fått med det allra viktigaste om de här, framförallt de här fyra båtgravarna som vi har pratat mest om. Förhoppningsvis kanske vi kan komma hit igen och prata om någonting annat. Det finns ju mer att ta ut av Valsjärd såklart. Absolut, det finns hur mycket som helst. Så tusen tack för att ni har tittat. Ja, vi ses nästa vecka. Ta hand om varandra och tvätta händerna. Och hålla avståndet som vi ska göra. Ska jag det precis just nu? Ja, precis. Ha det fint. Hej.